Nu är jag ute med min kanin här. Det är svårt att filma och bära en kanin. Okej, det går inte. Men du får hålla i. Den. Vi ska gå tillbaka med honom nu. Det här då är hemma hos min mamma. Så att det är lite annorlunda. Vi ska försöka locka honom så nära som möjligt. Så ingen behöver få rivsår. Vi har varit på kanske en 20 minuters promenad. Han vill inte gå in. Men nu måste han ner. Vi ska gå ut med min hund. Jag vet. Han har blivit sitt här. Så att, ja. Vi ses snart. Okej, nu är han i alla fall inne i sin hage. Men då ska, nu ska vi... Kolla, han spelar död när man tar honom också på. För att han tror att du kommer döda honom. Ja, typ. Så nu ska vi gå in. Jag ser honom glad igen. Ja. Ja, nu ska vi gå och göra lite sen så fortsätter vi. Ja. Ja, just det. Ja, filmar du? Ja, nu har jag kopplat. Vi har... Eller ska vi ta det som går och länga också? Ja, vi tar det. Ja, vi gör det. Ska se. Ta det här lite istället. Va? Ja, då har vi. Ja. Två godisar kvar. Ja, men vi får bryta dem bara. Jolene. Nu ska vi gå. Det här kopplet börjar redan. Det är lite svårt. Så man får slika. Okej, nu ska vi. Nu är vi på väg. Vi ska gå en liten bit. Så. Vi ses när vi kommer in i skogen. Så. Nu. Oj. Nu börjar vi närma oss skogen. Ja, här kommer hon. Här är en katt ser ut och Doris. Gå in och prenumerera. För att vi har inte så uppdaterat ett år. Nej. Du har ganska mycket tid med du orkar. Och han är okej. Men det kommer vi. Bra. Imorgon kanske det blir en stallvlogg. Ja, jag har spelat in en stallvlogg som pappa inte har redigerat. Ja, vi ska inte rida. Det är bara dra. Vi måste, vänta jag kan ta henne. Vi måste koppla, koppla till kort. Så. Backa efter vår röstnötter. Ja. Vi klarar för att lägga ut vlogg. Nej, alltså... Jag har redan en vlogg som jag ska redigera. Jag ska tjata och tjata så ni får en vlogg. Ja, bra. Okej, men nu så kommer vi ner här till eljusspåret. Så vi ska se. Och så har vi gjort så här en video när Brittan, inte vår katt, testar godis. Men det var inte heller pappa redigerat. Nej. Det blir lite kränkt. Ja. Kom till då! Ja, lite kränkt ut. Ja, men vi ses. Okej, okay. Ja, då ska vi inte gå dit. Du behöver inte berätta vad som har hänt. Nu är det något himla gammalt. Ja, men mina kommentarer finns inte ens. Så att... ja, nu... Nej, det kommer de inte. Det är inte ett år, eller? Nej, men... Jag tror det är de som är typ lite ränka på snösen. Jag blir lite rädd när jag tänker på det och så går man här. Ja. Lite du. Men kanske vi ska sluta prata om det. Ja, det tycker jag. Ja, nu ska vi fortsätta. Nu går vi här. Om ni inte undrar varför Doris är här så är hon hemma. Rut var på pianolektion. Den är nära mig så då. Oh, gud. Ja, så Rut kom över. Men vi måste rappa på lite så inte... Alltså, det är typ alltid hon som saknas ibland när vi gör vloggar. Det är typ aldrig jag som saknas. Nej. Det är alltid hon typ. Ja, nu ska vi gå. Vi kanske ses när vi ja, men, är lite mer vid Bräntebacken. Och kan hon skicka en bild på hund och kan jag skicka en bild på hund. Perfekt, okej. Det kommer två personer som vi får inte filma. Eller jag kan filma men nu de pratar typ. Ja. Nu ska vi sända sitt.
till Desi. Jag ska gå en bit och ska hon komma till mig. Zelda! Zelda! Hit! Zelda! Zelda! Nu springer jag också till dig. Oh my gosh. Sitt. Duty, duty, shame. Okay, that has not been.